Hej, jag heter Helene Schippe och jag jobbar som fotograf. Visste du att jag är enda fotografen i hela Västmanland som både gesällbrev, mästarbrev i fotoyrket och även drönarkort? Den kombinationen är jag unik på och det är jag väldigt stolt över. Vill du lära dig ta bättre bild med din egna fotoutrustning, mobiltelefon eller digitala kamera, så hjälper jag dig jättegärna på traven. Jag har både onlinekurser och även fysiska kurser. Så kolla gärna igenom och se vad som passar dig allra bäst. Hittar du ingenting som passar, så slå mig gärna en signal eller skicka mig ett mejl så kan jag skräddarsy en fotokurs som passar just dig. För jag vill hjälpa dig ta bättre bilder. Hoppas vi ses. Hej då!